Hur tror du att det kommer att se ut i framtiden med Sveriges unga ryttare? Det ser bra ut ju med er två. Nej, men jag tror det kommer. Alltså, det är en intressant fråga. Det är... Jag tror det beror... Jag tror alla sporter hänger ju... Jag tror det är viktigt, alltså som ni har nu. Nu har ni Rolf Jan Bengtsson och Henrik von Eckermann. Det är två ryttare som är topp 10 på världsrankingen. Och det är liksom en enorm förebild för ett land att ha... En enorm möjlighet för ett land att ha såna förebilder som de unga ryttarna kan liksom se upp till och ta efter. Och det gör att jag tror att den här generationen kommer... Det kommer vara en bra generation som kommer upp. Det är viktigt att ha en topp, en stark topp för att kunna ha en bra bredd.